två här med matchens lirare, Lars Lundberg. Hur känns det här, krigarsegern? Det känns riktigt bra att vi fixar till det här på slutet, men jag var inte så orolig. Det var inte det. Och det tryckte igång på knappen också. Nej, det var igång längre. Hur är Lasse? Ja. Ett mål, ett assist, va? Ja. Din egen insats? Passar mig utmärkt att möta de här lagen jag får kriga framför mål, så att jag är nöjd med det. Faktiskt. Ja. Jag fick till att göra ett mål på hemmaplan, det har inte gjort på hela säsongen. Men det var en backhand på den här gången, va? Ja, en halv bom. Ja. Jag höll på att inte bli mål igen. Vad betyder den här segern nu då för en Granlo? Att vi är med i kriget, men som sagt det är långt kvar. Men vi är med och börjar stormålslagen en efter en, så vi bara tar Älvsjö nästa söndag. Kommer ni kriga allt? Alltså ja, allt som finns nu får hänga på. Jag ser själv att det är du som drar igång laget och pumpar på. Är det, ja, är det din roll? Det är min roll. Bra. Eftersom jag inte hinner med på något annat så. Precis. En hälsning till alla läsare. Se upp i tunneln. Välkommen Granlo 7-7. Bra. Tack så mycket. Tack.